Hej, välkommen till min kanal. Jag heter Elin och jobbar som trädgårdsdesigner. Och på den här kanalen delar jag trädgårdsdesigntips, trädgårdsskötseltips och en del inredning och vloggar. Glöm inte att prenumerera så att du inte missar när jag uppdaterar. Idag tänkte jag prata om saker som gör din trädgård fulare. Kanske ett känsligt ämne, men jag tänker att jag ska dela med mig av lite tips så att du kan undvika de här vanliga misstagen som så många gör i sin trädgård. Vi börjar med nummer 1. Studsmattan. Om du rör dig i ett svenskt villaområde så har ju nästan varannan trädgård en studsmatta. Oftast mitt på tomten, fullt synlig, knallblå och som ett sår mitt i trädgården. En studsmatta bidrar inte till en härlig känsla i trädgården, förutom att barnen älskar den. Och självklart ska man ju ha en studsmatta om barnen vill ha en studsmatta, för det är en toppengrej. Vi har också haft en studsmatta, men det finns sätt att gömma den på i trädgården. Självklart vill man ju ändå ha koll på vad barnen gör. Men man kan till exempel plantera en häck runt studsmattan, och när barnen sen har växt ur den så kommer man kunna ha den ytan som en härlig liten baså inramad av häck. Ett annat alternativ är att gräva ner studsmattan i marknivå och plantera växter runt om den så att den liksom försvinner bort lite. Man kan också göra en spaljer runt studsmattan och låta klätterväxter bädda in den så att man inte ser den lika tydligt. Nummer 2 på listan är för små träd. Många gånger ser jag att folk har köpt prydnadsträd som är kanske 1,20 cm höga och placerat framför sitt hus på en i övrigt ganska tom trädgårdsyta eller gräsmatta. Det blir ju inte i proportion till huset och ser ju bara väldigt pluttigt ut. Så mitt tips är att välja prydnadsträd som är i proportion till huset. Har du ett väldigt högt och stort hus, ja då får du ha ett träd som är lite större. Annars kommer det se ut som ett miniatyrträd framför. Har du ett mindre hus kan du gå ner i storlek. Men ett träd som är 1,20 ungefär är inte tillräckligt stort för något hus utan passar bättre i en rabatt. Nummer 3 på listan över saker som gör din trädgård fulare är en jättestor stenlagd yta eller altan. Det är jättehärligt och praktiskt med en stenlagd yta, men gör man den alldeles för stor utan att fälla in planteringar eller grönt emellan så blir den väldigt ödslig och känns lite som en stenöken. Mitt tips är att blanda material, gör ytan i proportion till vad du behöver, varken större eller mindre. Men måste du ha en väldigt stor stenyta så kanske du kan mixa material eller spränga in en rabatt eller ett träd i ytan för att minska känslan av ödslighet och göra det mer ombonat. Detsamma gäller altan. Om du ska ha en väldigt stor altan så kan det vara smart att göra den i olika etage för att bryta upp ytan och göra den, att man upplever den mindre. Du får liksom olika rum för olika funktioner. Du kanske har en lounge-del och en uteköksdel. Och det skapar en mycket mer intressant upplevelse av altanen än om allting bara är i samma nivå. Och även i en altan är det fantastiskt fint att fälla in en plantering eller ett träd för att skapa lite mysigare och mer ombonad känsla. Någonting som man bör planera in när man bygger, för det är så mycket krångligare att göra det i efterhand. Nästa punkt på listan är prydnadssaker. Självklart ska man kunna ha prydnadssaker i sin trädgård, men prydnadssakerna ska inte ta över trädgården. De ska vara som ett litet komplement i de fall det behövs. Kanske att man vill ha en liten buddha-staty eller något vattenbad eller någon pinne med någon liten dekoration på. Absolut. Men fyll inte trädgården med 1 miljard olika saker i olika stil, för det upplevs bara rörigt och plottrigt. Bäst är att hålla sig till naturmaterial som sten, betong, rost och aluminium som oftast smälter in bättre i trädgården än färgglada, knalliga dekorationer. Ett annat tips för att få en harmonisk trädgård är att välja ett färgskäl
färgschema eller ett färgtema i trädgården som återgår på alla ytor i alla rabatter. Det betyder inte att du måste ha samma färg rakt igenom, men du kanske håller dig till varma färger eller kalla färger, eller att samma växter upprepar sig i olika rabatter fast i olika kombinationer. Det ger en mer sammanhållen känsla och skapar mindre röra än om du har en rabatt i gult, orange och rött och nästa rabatt i lila, silverblått. Och ser man dem tillsammans så blir det ju ganska stökigt. Så håll dig till några färger och försök att plocka upp dem i dina rabatter. Så att det håller en liten röd tråd rakt igenom. Så får du ett bättre resultat. Nästa punkt på listan är ungefär lika jobbig som studsmattan, och jag pratar såklart om poolen. Inte den dyra, ordentligt anlagda poolen, utan poolen som du köper för några tusenlappar och ställer mitt på gräsmattan under sommaren. Inte heller särskilt vacker att titta på. På samma sätt som studsmattan så kan man ju då antingen bygga in poolen i ett trädäck. Det blir en lite mer permanent lösning. Alternativ 2 är ju att på samma sätt som med studsmattan skapa en plats för poolen där man kan bädda in den i en häck eller prydnadsgräs eller någonting. Och som sagt, när barnen har badat färdigt så kan du använda den ytan som en liten härlig baså. En annan sak att tänka på för att undvika att få en ful trädgård är att välja rätt material till sitt hus och sin stil, och att hålla sig till få material. Jag ser ibland trädgårdar där det finns 4-5 olika sorters stenar, plattor. Det kan vara natursten och det kan vara betongplattor, det kan vara någon slags grus, det kan vara någon slags mursten, en annan toppsten och så vidare. Självklart blir det ju väldigt rörigt, på samma sätt som om du hade lagt ett golv i en sorts golv i varje rum inomhus, så upplevs det också rörigt. Håll dig till några få material rakt igenom trädgården. Blanda gärna natursten med betongsten om du känner för det, men välj stenar som håller samma ton och samma material rakt igenom trädgården. Det är också viktigt att fundera på vilka material som passar till stilen på ditt hus och din trädgård. Har du ett gammalt hus så är det ju vackert med grusgångar och gatsten, naturstenskanter och så vidare. Medan som du har ett modernare hus så kan det vara snyggt med en lite enklare betongplatta eller en modernare skiffer till exempel. Så välj ett material som matchar med husets stil för att få harmoni. Sist men inte minst, för att undvika att få en ful trädgård, så satsa på lite storlek på dina rabatter. Skapa inga små förskrämda remsor längs med huset eller trädgårdsgången, utan ta i lite. I videon som jag har gjort tidigare och där jag pratar om hur man planerar en rabatt, så ger jag alla tips du behöver för att skapa en fantastisk rabatt som är vacker att titta på året runt. Hoppas du fick lite tips och inspiration på hur du kan skapa en härlig och harmonisk trädgård. Och kom ihåg att det finns inga rätt och fel när det kommer till trädgårdsdesign. Smaken är som baken och du gör precis som du vill i din trädgård. Glöm inte att gilla videon och prenumerera på min kanal så att du inte missar nästa gång jag uppdaterar. Ha det gott, så hörs vi nästa gång.